Hej, välkomna till en helt ny video. Idag ska jag testa de här två juicerna. Och de här är från England och de heter Britvis. Och de här startade tillverkas 1938, året innan andra världskriget började. Okay. Och den första smaken är grapefruit och den andra är apelsin. Så jag öppnar grapefruit. Fin kille. Den luktar lite grapefruit. Så jag häller upp. Sådär ja. Den luktar väldigt gott faktiskt. Den luktar lite läsk och det gillar jag. Så jag smakar. Nej, jag gillar inte grapefruit. Så, nej det här var ingenting för mig faktiskt. Jag tror att vuxna kanske gillar det, men jag gillar inte det. Så från 1 till 10 skulle jag göra den här en 2 av 10. För jag gillar inte grapefruit och beska saker. Så, nej. Ni bör ju skaka den här lite. För att fruktköttet är här nere. Och eftersom min tursiffra är 7 så ska jag vända upp och ner 7 gånger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och där har jag den. Så öppnar jag den. Apelsin. Here we go. Satisfying. Okej. Den luktar faktiskt apelsin och jag häller upp. Jag tror jag får lite mer doftupplevelse när jag häller upp. För då blir det större yta på att lukta på. Det var stark smak, lukt av apelsin och ja, väldigt stark. Jag testar. Det smakar lite som Fanta faktiskt. Men jag brukar inte gilla apelsindrycker och juicer och sånt. Men det här var faktiskt väldigt gott. Så den här skulle jag rekommendera. Väldigt starkt. Och från 1 till 10 skulle jag göra den här 8 av 10. För jag gillar den här väldigt mycket jämfört med andra apelsinjuicer. Det här var allt för dagens video. Glöm inte att prenumerera. Tumme upp! Ha det bättre än en god juice tub. Så ses när vi ses. Bye! Och förresten, glöm inte att dela. Heller. Jag vet bara göra det. Bye! I nästa video ska jag testa Dr. Pepper som börjar lanseras 1885. Och det är alltså 134 år sedan. Okej. Glöm inte att likea också.